Okej, okay, så jag har precis minat massa kol här. Fått 5 stacks och 19 kol, vilket borde räcka på ett väldigt långt tag. Och det finns fortfarande väldigt mycket kol kvar. Många, många layers in. Så ja, det borde inte ta slut alls snart. En annan sak som jag verkligen vill ha snart är bookshelves. Så att jag kan göra, eller så jag kan göra högre enchantments. För att jag har faktiskt inga sugar canes. Så jag kan inte göra någon hög enchantment. Men jag ska göra en enchantment på denna, detta svärd i alla fall. Okej, vi gör en på denna med. Knockback 1. Det lär inte jättedåligt i alla fall. Denna var väldigt dålig i alla fall. Eller ändå. Så jag vet inte hur jag har fått de här iron shovels. Undrar mig om jag har gjort dem utan att veta om det. För det är väldigt tråkigt om jag har gjort det. För det var inte smart i sådana fall. Så jag tror att vi ska gå och kolla in det där stället där borta. Så ska jag mig redo. Okej, så jag tror att jag är redo nu. Inte helt säker, men vi ska försöka ta oss an det här stället. Wow, jag droppar frames. Wow. Va? Wow. Okej, vänta lite. Okej, jag sänkte fog till, ja, det blir bättre nu i alla fall. Så ska försöka ta oss ner någonstans. Jag tror att vi bara ska gräva oss ner här. Ska se om jag kan inte använda. Nej. Okej, ska han ha den där? Ska nog faktiskt bara gräva rätt ner. Så jag vet inte riktigt exakt vart vi är på väg just nu. Med just denna dungeonen. Och det ser inte ut som att de... Nu så. Okej, så jag... jädra, det är fog här. Okej, jag ska bara springa igenom. Ouch. Ouch. Oh, här har vi någonting. Okej, ska vi se vad detta är. Oh, en intersection. Eller? Nej. Wow. Vad står det här? Dungeon 3, Halls of Flame. Dungeon 4, Halls of Flame South. Vart går detta? Så detta blir mer som en exploring-episod antar jag. Jaha. Okej. Så där borta ser jag. Eller vänta, där är spanet, okej. Okay. Så detta är den här vulkanen, okej. Okay. Då vet jag vad jag är typ. Så vad är detta för dungeon? Ska bara laga detta. Area. Rage Shadow Citadel. Okej, okay, så detta är en annan dungeon som ser väldigt rolig ut. Och jag vet inte varför jag droppade frame igen. Okay, jag tror att det där ska fixa det. Det gjorde det verkligen inte. Ja, jag vet inte vad det är för fel. Det här har aldrig hänt förut. Och just när jag kommer in då slutar det. Så jag vet inte liksom om det är typ någonting som går, som håller på här ute typ. Eller om det är typ uppdateringar med ljuset eller någonting. Jag vet faktiskt inte. Men ska se vad det finns det här. Okej, det finns en väg upp. Ska kolla vad det finns här. Okej, vi kommer ut här. Och med en gång så börjar jag lagga. Wow! Nu blir jag sur. Det är fan inte kul. Okej, jag kommer sluta rekorda här. Det är för mycket. Nej, jag har ingen aning om vad som är fel. Jag ska starta om min dator. Ska starta om min dator och... jag måste starta om min dator eller någonting. Oh shit, den kommer komma upp. Nej. Okej, jag ska starta om min dator och komma tillbaka snart. Okej, så att jag har inget texture pack nu.
Och jag har inte, och jag har startat om datorn. Så ska se om det hjälpte. Okej, ner med dig. Okej, du får bara dö. Så jag vet inte riktigt vad det är för fel på, oh shit. Och så att jag låser inte vid någon sorts frame som typ till exempel då 90, utan den bara liksom går runt i massa olika frames. Jag vet inte, så att det brukar inte göra. Det är lite konstigt. Oh shit. Okej, jag borde bara döda dem. Wow, han exploderar istället. Ja. Är detta... Okej. Så. Hela är så sådär. Jag visste väl att det var någonting här under. Wildfire Center of bla bla bla. Wow! Wow, det där är coolt. Oh my god! Efficiency 5. Okej, det här är riktigt bra. Dö. Och jag tror att det är en lysglitch här någonstans. Kan vara det faktiskt. Ska göra sådär. Nej, fortfarande lysglitch. Okej, ska vi försöka ta oss igenom här nu då. Och lite hög sens. Det där blir bättre. Okej, du dör. Inte lika mycket monster heller. Undrar om det är... Jag ska kolla om det är några spawners här i. Om det kanske är någon chest eller någonting. Okej, jag hittar ingenting än. Jag vet inte riktigt om jag ska använda den här pickaxen än. Faktiskt, jag kanske faktiskt sparar den. Så att... jag tror att jag ska... Vänta, jag tror att... Där borta någonstans var det jag kom ifrån. Oh my god, det här stället är stort. Okej, så jag tror att jag ska försöka ta mig tillbaks till min bas. Och jag tror att alla de här monstren här är vanliga spawners. Eller från vanliga spawners. Helt enkelt. Så... Åh, oh, nej! Det spelar egentligen ingen roll. Okej, jag måste härifrån, måste härifrån. Bort. Så. Det var det. Det var insett helt. Varför fick jag bara så lite? Jag fick aslite. Jättekonstigt. Okej, så. Där borta är någonting. Okej, så. Jag vet inte om jag ska använda det här än. Jag tror jag i alla fall ska lägga tillbaks pickaxen. Och använda resten. Så. Wow. Nästan full allihopa. Så att jag ska bara snabbt göra mig i ordning här. Det behöver jag inte kutta. Det behöver jag inte ha. Sådär typ. Det där borde räcka. Och så massa sign som jag inte behöver. Så. Så jag tror att det borde räcka. Okej. Ska vi försöka gå igen. Och jag vet inte riktigt. Vi ska nog försöka ta oss dit nu. Är det någon monster där nere? Nope. Oh, det tar lång tid här. Ouch. Nej. Okej. Spindel. Antagligen bara potions. Nej. Wow, det där såg kul, coolt ut.
Jag ska bara ta den och springa ifrån. Spring. Detta stället är nog ingen idé att egentligen lysa upp. För det kommer ta så lång tid att göra det. Ouch. Okej. Okay, Fortune 3. Så att jag antar att... Okej, jag måste lägga lite health, tror jag. Wow! Gjorde jag en record? Yippie! Detta stället kommer ta evigheter att komma igenom. Så jag vet inte, jag tror att jag kommer gå upp igen. Och försöka... Att, eller kanske faktiskt... För jag har för mig att det är en... Guest-spaner där borta. Men jag ska i alla fall gå upp, tror jag. Och massa monster följer efter mig. Crap. Ouch. Nej, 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 nej. Oh shit, jag sköt mig själv. Fail. Ouch. Ge dig. Så. Okej, ska vi försöka ta oss igenom denna vägen istället då. Fortfarande ett lysglitch där borta. Vet inte hur jag ska kunna fixa det. Massa gaspaners där. Det där ser farligt ut. Enderman. Okej, det ser bra ut. Wow, undrar om det typ finns någon wool här överhuvudtaget. En till chest där borta. En annan chest där borta. Så jag antar att jag kom in fel väg, eller? Jag vet inte, för att jag tror att man skulle komma in den andra vägen faktiskt. Ska i alla fall gå och kolla vad som är här borta. Om man undrar varför jag inte åker railroaden så är det för att det kan lika gärna vara en trap eller någonting. Så ingenting där. Så att man kommer upp vid typ spanet eller någonting kanske. Ingenting där under. Okej, jag ser massa obsidian. Vilket får mig att tänka att jag kommer dö när jag kommer upp här hit. What the... Okej, det är nog... Vänta. Jaha, där borta är... Om ni ser till vänster så är vulkanen där borta. Jag ska sätta på far. Kom igen, rendera. Ja, ah, okej. Okay, då vet jag ungefär vad jag är. Så, okej. Jag ska springa tillbaks. Försöka komma tillbaks säkert och sen ska vi nog försöka se om det finns någonting, någon wool här. Eller ja, jag behöver inte pausa överhuvudtaget. Ska jag bort den, jag tar den. Så det ser ut som att det inte är någon wool här faktiskt. Ska inte skjuta sönder den här. Skjuta sönder. Oh, där är den. Okej. Okay. Då ser vi den. Då vet vi vad den är. Ska vi försöka ta oss ner. Så jag undrar om det är vid gasbarnsna. Japp. Wow. Väx, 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 väx. Så att jag tror att min plan är att... wow, spinna där. Wow! Wow! Där var nära. Så att jag ska nog... jag vet inte riktigt om jag är redo för massa gastar än. Men jag vet i alla fall att det finns en wool där. Okej, så jag tror att vi ska gå någon annanstans först. Okej, så jag tog lite vatten här nu. Och vi ska kolla in om ni kommer ihåg att jag gick ju... hit bort och ner i den där tunneln
Så vi ska kolla in om det kanske finns någon eller den andra sidan där. Okej, massa creepers här såklart. Okej, ska vi försöka komma dit säkert. Okej, här borta är det. Det är upp stället, för jag tror att vi kommer komma här rätt ofta. Okej, blocka av. De kan inte komma upp där. Okej, bra. Ska ta speed potion. Äta lite. Och jag har inte kollat vad som finns här på andra sidan. Här borta. Så vi ska nog gå dit och se om vi kan klara av detta stället åtminstone. Oh. Wow, vad snabbt det var. Varför? Väldigt konstigt. Väldigt, väldigt konstigt. Okej, ska se vad detta är nu då. Oh, fint. Oh, massa kol. Skulle aldrig behövt mina alkohol. massa kol. Okej, vad är det här då? Bara ljus, okej. Det är typ ett fint ställe ju. Potions medium. Det var inte. Okej, absolut inte. Nej. Går alldeles för snabbt nästan. Oh, gunpowder. Oh, massor med skitbra grejer. Okej, det får räcka. Jag kan komma tillbaka sen om jag behöver det. Okej, vad finns det här? Wow. Grejen är att jag är inte på hard. Det där är läskigt. Det där är väldigt läskigt. Potion medium, vet jag vad det är för någonting. Behöver inte just nu. Wow. Lava. Jag hatar såna här ställen. Jag måste ha blocks. Jag kommer bara fortsätta komma ut spindlar ur det hålet nu. Wow. Okej, jag kan faktiskt gå här för att ingen kan se mig här. Jag ska slänga ut den också så att jag riggar lite health samtidigt. Void particle. Detta är väldigt, väldigt läskigt. Wow. Wow, mycket spindlar. Nej. Fan. Helvete. Hur kom du hit? Okej, nej. Måste äta. Och de har ju bra AI också, så de liksom trackar mig verkligen skitbra just nu. Wow! Jäven. Det ramlar skeleton så det är bara rinner ut spindlar. Man har inte ens tid för att äta. Fan. Vad som gick sönder. Med skor. Nej, helvete. Okej, jag måste ha fan. Rika health. Behöver verkligen bättre matsource än detta. Det är ingen bra matsource.
Måste verkligen ta ut all lava här. Annars kommer jag bli knockad. Åh, nej. Okej. Wow, var kommer ni ifrån nu då? Seriöst, var kommer de ifrån? Aha, är det här? Åh, jättrar. Okej, jag måste upp och ta hand om det först. Eller så går vi bara in hit någon gång. Wool. Okej, så... Jag ska försöka skjuta sönder de här. Jag ska försöka ta oss över dit. Ouch. Okej, jag måste rigga här. Instant och regeneration. De kommer bara fortsätta spana, så det är egentligen ingen idé att... skjuta dem, men... Här kan jag nog ha min... Wow! Min skeleton farm sen då. Om jag någonsin gör en. Shit! Alldeles för riskfull just nu. Okej, lite potion. Wow, du kommer hit, din jävel. Jag tror att det nästan är helt upplyst här nu. Så det är 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken spawners. Det är rätt bra. Kanske en farm av det. Okej, vi ska se om vi kan... komma ner och blocka av de här spindelhålet här. Åh, oh, crap. Så. Nu borde inte komma upp några mer spindlar överhuvudtaget. Inte bara... Tror jag i alla fall inte det. Wow. Många. Många skeletons. Ska döda alla bara för att få XP och ben och arrows. Full med arrows dock. Sådär. Purple wool. Tror jag. Eller magenta. Okej. Okej, så. Vi har magenta wool. Så detta stället är klart. Vi har faktiskt mer. Mer potions där. Så att. Få ta med det sen. Tror jag ska göra en liten... Oh, fick en iron bar. Det kan man göra också med zombie spawners. Man kan ju liksom... Är på varenda mapp nu som har en zombie spawner kan man få hur mycket iron som helst. Bara om man orkar. Liksom. Man kan ju bara stå och döda massa zombies. För att få iron bars. Så jag ska nog göra några chest och sätta upp dem här. Så att vi kan göra en liten bas här.